kärleken. Hörrni, det är många av er som har hört av sig och frågat, var har du spelat in Dinoparken någonstans? Och det ska jag berätta för er idag. Dinoparken är en utställning med dinosaurier som heter A World of Dinosaurs. Och den finns utanför Kalmar, där jag bor faktiskt. Så jag är ganska nära till den här fina utställningen. Och idag är jag här. Och här finns, förstår ni, massa skelett av dinosaurier. Gamla fossil. Och sen finns det ju såklart dinosauriemodeller, stora och små, av olika. Det är T-rex, det är Triceratops, det är Stegosaurus, det är Pachycephalosaurus, det är Velociraptor, det är Fjonkosaurus, Hadrosaurus, Blutosaurus. Jag kanske inte den sista där, men det finns jättemånga, över 100 dinosaurier har de här, tror jag. Det är faktiskt Europas största dinosaurieutställning. Det ska vi vara stolta över att vi har i Sverige, tycker jag. Ja, det är väldigt spännande och intressant. Inte bara för barn, tror jag, utan även mamma och pappa skulle nog gilla det här. Så om ni har vägarna förbi Kalmar i sommar, då tycker jag ni ska titta in här. Så kanske vi ses, jag är ju här ibland, men inte varje dag, utan bara då och då. Men vi kanske ses någon annanstans, ni kan kanske komma och titta på mig när jag spelar istället. All right, ha en skön sommar nu, så hörs vi snart igen. Hej då!